Hej hej! Peter Bergqvist heter jag och jag har ett litet nystartat företag i Knivsta som heter Flaxon Eco. Och det är en webbutik som säljer kläder. Och den här skjortan är då den första modellen som jag har tagit fram, designat. Och med hjälp av ett litet familjeföretag i Indien så har jag fått den uppsydd efter mina önskemål. Och de önskemålen handlar om att jag vill ha skjortan helt ekologiska tyger. Den ska vara tätvävd, lite som canvas. Inga lösa detaljer som knappar eller någonting sånt som kan gå sönder. Och jag är väldigt nöjd med vad de har lyckats åstadkomma. Som ni ser så finns det en sprund här vid sidan och ryggstycket är lite längre. Skjortan, den säljs nu primärt på Europamarknaden. Men just nu så säljs den inte alls, ska jag säga, efter de omständigheter som gäller. Men jag har tänkt som så att jag erbjuder nu Knivstadbor att få köpa den lite billigare. Priset för skjortan här och nu är 920 kronor. För Europamarknaden så ligger det just nu på lite drygt 1100. Vilket delvis har att göra med att euron har skenat iväg. De som är intresserade är också välkomna hit och få prova skjortan. Lite avskilt förstås, finns det möjligheter till. Och det finns ytterligare information lite längre ner på den här sidan.